Jacobs got him out to walk up. There, the corner's not really long. Efter honom Lars-Gunnar Näström, Agne Nordström sist. Upp i ravinen, fem varv handlar alltså om. Janne Byberg, Gert Andersson, Lasse Stenström, Mikael Backman, Lars-Gunnar Näström och Agne Nordström. Snart avverkat ett varv, här kommer de ut på startgatan. Nu är det Anette Hansson.
Mona Ande och Carina Lundström, Mona Andersson, Margot Lundström och Britt-Marie Henriksson ner i ravinen. Agneta Ögren som nästa, i alla fall första delen av året, kommer att göra uppehåll med detta körande. Hon kör ju alltså både rallycross och folkrace idag. Agneta Ögren. Och det hoppas vi väl att fler tjejer ska börja göra. Här leder hon med fyra varv och återstår. Här har Agneta nästan ligger på varv. Carina Lundström ligger tre av varv. En liten tätklunga, sen kommer Britt-Marie Henriksson och Margot Grundström. Två varv avverkade, oförändrat. Nu har vi dem, där kommer han ner, det kommer nästan, och det är fortfarande hårt mellan nummer två. Och Agneta kommer att få passa sig för nästan Hansson. Carina Lundström fortfarande trea, Mona Andersson fyra. Det här återstår, och det är väldigt tätt mellan Agneta och nästan. Förstärker sin tredje plats och så slår han Britt-Marie Henriksson och Margot Lundström på vår efterhållande. Britt-Marie är med sexa. Vi ser hur det är nere i ravinen, där kommer han ner, det kommer nätten. Det är fortfarande väldigt jämnt mellan dem på scenen. Ettan kommer att sätta in en stöt. Det kommer han ner mot asfaltöjen, det kommer nätten strax bakom. Snart bara ett varv kvar och nätten kommer väl att försöka sätta en stöt någonstans. Då har vi följt Agneta. Under fyra varv, nu återstår ett enda varv för dem. Vi ser om Anette Hansson ska ta in en stöd på Agneta och hon vinner kommer ju att gå till A-final. Den som vinner är går ju till A-final. Agneta eller Anette Hansson. Öppna ravinen kommer de strax mot asfaltböjen. Och så snurrar Britt-Marie Henriksson än en gång på samma ställe när det är vid målkurvan. Detta strax bakom Agneta in i asfaltböjen. Det är fortfarande Agneta när de kommer ut därifrån. Strax bakom har hon Nettan. Sista svängen genom chikanen. Nettan kommer strax bakom och det blir Agneta Ögren som går till A-final. Agneta Ögren till A-final. Tjuvstart. Det var väl Elmer Ölen som tjuvade. Elmer Ölen tillbaka på banan.
efter en våldsam utkörning med bland annat Tommy Sandström när han bröt ut på banan igen efter att ha fått sladd. Det klart om en bröd. Micke Lund är tvåa. Henry Olofsson trea. Tommy Sandström fyra. Femma har vi i den röda basunen Stefan Lindgren och så har vi Elmer Öhle på sjätte plats. Och Janne Bieber som vann C-finalen leder före Micke Lund. Janne Bieber. Ska Janne Bieber gå från C-final till B-final? Ja, från B-final till A-final menar jag naturligtvis. Han har redan gått från C-final till B-final. In i asfaltbergen, den klara Janne Bieber elegant med den där Amazonen. Fortfarande Micke Lund tvåa. Henry Olofsson trea. Tommy Sandström fyra. Stefan Lindgren femma och sexa Elmer Öhle. Ner i ravinen, Janne Bieber snart uppe, där kommer han utav Saltbergen. Det är väl två som har klarat den lika snyggt som han. Micke Lund har dragit ifrån Henry Olofsson, som i sin tur har tagit undan lite grann från Tommy Sandström. Stefan Lindgren däremot ligger strax bakom Tommy Sandström. Två varv återstår när det passerar här. Tommy Sandström kommer att försvara sin fjärde plats. Det är ihop där efter att stöta linjen. Elmer Öhle upp på femte plats, det ska vi få se Stefan Lindgren på sjätte plats. Snart har vi Janne Bieber efter ravinen, där kommer han. Och nu har han dragit ifrån ytterligare. Det kommer att återstå ett enda varv. Varning till Stefan Lindgren. Fortfarande Micke Lund tvåa. Henry Olofsson trea. Sen kommer ingen, där kommer helt plötsligt Stefan Lindgren. Han har gått förbi Elmer Öhle med en gång. Någonting har hänt ner i ravinen, Tommy Sandström borta. Sista varvet. Janne Bieber är på väg att göra det och se ut att han är helt under kontroll. Han kommer att se mot asfaltbergen. Fortfarande Micke Lund tvåa, Henry Olofsson trea. Och här kan vi då gratulera Janne Bieber till seger i B-finalen. Ni kommer att få se han i herrarnas A-final. Han har alltså kört sig från egentligen ett omöjligt läge. Micke Lund blir tvåa, Henry Olofsson blir trea. På fjärde plats får vi stöta Lindgren, sexa, sen Stig Jonsson, Torbjörn Kristoffersson. Röd lampa, röd lampa, Kristoffersson får stopp, Henry Olofsson står där borta, det är också Fredrik Rosengren och det är också Stig Jonsson. Men nu kommer de igång och Torbjörn Kristoffersson står kvar. Efter våldsamma dueller med Mikael Hedenström. Torleif Kristoffersson i ledningen före Mikael Hedenström. Peter Olofsson trea. På fjärde plats är det antingen Fredrik Rosengren eller Stig Jonsson. De är fyra respektive femma, ett av det är Fredrik Rosengren som är fyra. Sen har vi Torbjörn Kristoffersson igång också. Ja,
Thank you.
meter högre än 4, max till 5. Berit Linder vann alltså sista tävlingen nere i Piteå. Man kan säga att det var då hon gjorde en comeback och gjorde det med sång och musik. Nu gör hon en comeback här på hemmabana med sång och musik. Tole Kristoffersson, alltså sjusmarkskoss, är en sjusmarkstjej i ledningen, men hon kör för Älvsbyn och kör alltså på hemmabana på väg mot en trumf igen. Leder alltså när de kommer på asfaltöjen. Paula igen i attack mot Carina Roslin, men orkar inte komma långt. Ja, hon försöker och följer med upp. Det hela går upp och det är framåt. Paula Kallius till på andra plats. Carina Roslin är framme. Carina Roslin kommer loss ur vallen, det är också en meter ögren. De har ju tappat placeringar bägge två. Ska vi se vad Paula kan göra mot Berit Linderut under de varv som återstår. Snart upp i ravinen, ska vi se hur långt avståndet är. Där kommer Berit och där kommer Paula. Har fått kontakt med Berit sen hon väl kom förbi Carina Roslin. In i asfaltvägen där hon ju alldeles i hasarna på Berit. Då får Paula stopp. Paula får stopp, han bromsar fast 99 och nu står den still där. Och då kommer Ann-Kristin Wåpio och tar sig förbi Paula. Och Paula står kvar, han letar över en dörr också snart förbi. Och är uppe på tredje plats, Carina Roslin 4. Paula får bromsa så häftigt att hon bromsar fast 99. Då tar hon stackaren på, vem var det? 110, Agneta Ögren för svart flagg, och en åtta. Carina Roslin har fått tredje plats, lite skillnad av Agneta Ögren. Men tjejerna, Agneta Ögren tar alltså svart flagg. Det har att göra med den här sammanstötningen med Carina Roslin här i startkurvan, ska jag tro. Paula har fått lämna bilen efter att ha bromsat fast. Berit Linderut leder ju överlägset tjejernas A-final. Och då följer hon upp den här trumfen ner i Piteå. Om nu bilen håller återstående sista varv. Ann-Kristin Wåpio får ju till en fullträff. Ligger alltså tvåa, Carina Roslin. Och sen står det parkerade både här och där efter banan nu. En del på grund av svart flagg och en del av maskinhaveri. Bland annat av Paula som bromsade stort på sin bil och sen inte fick igång den. När hon kom för nära Berit, hade ju världens läge där. Det är en synd att vi inte fick vara med och följa upp den duellen som hade blivit mellan Paula och Berit. För det var vad jag lovat, det hade det blivit. Hon har varit i flyt, Paula med 99an idag. Och det har också Berit med 142an. Och här har vi Berit på väg mot en solklar seger i tjejernas, eller damernas A-final. Den vinner hon här i Älvsbyn på hemmabana. Och det är bara att gratulera och gratulera Berit Linderut till den här trumfen. Ann-Kristin Wåpio med den här kombibilen blir alltså tvåa. Carina Roslin. Paula kommer då att hamna på en fjärde plats. Rövlampa, tjuvstart. Mats Lindgren, Uffe Lind, Herbert Burman rör på sig. Ja, det gör hela gänget. Torbjörn Eriksson, vem dömer man? Ja, det är Mats Lindgren man dömer som tjuvstart. Anders Ekberg har vi ju där näst längst till höger. Och längst ut till höger har vi då Janne Byberg. Janne Byberg, ska vi göra vad jag vet ingen har gjort tidigare bland killarna här i Älvsbyn, nämligen tagit gränsläm. Har det gjort det någon gång så är det mycket, mycket länge sedan. Thank you.
startar Duralinen. Där kommer Herbert. Där kommer Anders Ek, där kommer Janne Bivar. Och där kommer Mats Lindgren, Torbjörn Eriksson. Torbjörn Eriksson kan vi räkna bort där i asfaltbergen. Han har ju haft stora problem tidigare. De andra flyter bra igenom. Det gör också Torbjörn den här gången. Herbert Durman tar nästan en övervridning i bollkörvan och klarar upp det. Leder för uppgången med fyra varv återstår. Satt Herbert ska få det. Det var den långsammaste rullen på sig jag har sett. Och det drabbar alltså Mats Lindgren. Här hoppar ut vi. Vi kan ta bort alltså Anders Ekberg på andra platsen. Han har fått svart flagg. Det är Torbjörn Eriksson som ligger tvåa. Egentligen. Herbert Durman leder. Efterlinde är trea. Och så kommer Janne Bimer upp och går förbi Efterlinde i asfaltbergen. Men det driver han långt. Fasta nästa Janne Byberg. Och då tar Återlund tillbaka sin placering. Och där bryter väl Anders Ekberg. Ja, det gör han. Och Herbert Burman ser ut att skörda ytterligare en trumf. Och placera ytterligare en fjäder i sin hatt. Har ju en förkrossande ledning före Torbjörn Eriksson. Som vi däremot får gratulera minsann. En vansinnigt understyrd TV rattar han tydligen hem till en andra plats i en A-final. Uppelind fortfarande trea, Janne Bibel ligger strax bakom. Där blir hårda dueller för Uppelind att hålla undan för Janne Bibel. Uppelind går brett ut där, men det gör också Janne Bibel. Nu ska det hända något, så ska det hända om tredjeplatsen. Fortfarande Öfferlind, Öfferlind driver långt ut. Då kommer Janne Bibel ta in, men nu kommer de nästa jämsidiga. Janne Bibel vinner. Det är raviden. Stoppar ett par fötter här med Durman. Han kan vi glömma, han kommer om inte det händer ett maskinhaveri. Det är alldeles för skicklig kusk. Den där killen kör förresten också RCB. Och gjorde ju det med den äran här i Älvsbyn när Nordic Cup avgjordes här. Torbjörn Eriksson fortfarande tvåa och överlägsen tvåa. Sen kommer Efterlind där. Och nu har han dragit ifrån. Det har hänt. Där har han blivit av nu då. Janne Byberg finns inte mer ute på banan. Måste ha hänt någonting ner i ravinen. Förmodligen. Vinner ju överlägset herrarnas A-final i den här blåa TV:n. Går han i mål som segrare? Och det är ju värt att applådera även det. Vi kommer att få Torbjörn Eriksson. Det är kanske intressant att titta på att vi har tre stycken PV-bilar på ett, två och tredje plats. Torbjörn Eriksson blir ett på tvåa. Också han, Piteåförare, på en tredje plats. Tre Piteåförare i topp i dagens folkrace-tävling. Sen kommer innanför bilar över mållinjen.